Tjena, då ska vi ta och kika vad som finns i den här lådan. Det är en Garmin Edge 810 utan pulsband och kadensmätare. Vi börjar med att öppna förpackningen här och här har vi själva enheten. Ser ut sådär. Inga konstigheter. Utöver det så har vi en trumadapter. USB-sladd. Och den här strömadaptern. Det klassiska hållaren. Två stycken medföljer och diverse gummiringar. Och slutligen instruktionsmanualen. Roligare än så här var det inte. Det kommer som sagt i olika versioner, så det här är då brukar säljas som enhetspaket där man bara får själva den enheten. Och så finns det med kadensmätare och pulsband och ja, mer karta och så vidare och så vidare. Så, det var det. Hej då!